Ja, Kalle Avefalk, klar för kvartsfinal i Future-tävlingen i Uppsala. Vi säger grattis till Brännen. Tack så mycket. Ja, berätta om matchen. Det var ett tufft möte med Marcus Eriksson. Ja, blev breakad i första i slutet. Men det var jämnt spel och kriga på, tog andra set. Och sen tidigt break i tredje. Och sen höll jag i det, även fast jag servade vid matchen vid 5-2. Med tillbaka breaken så kunde jag slutföra matchen. Kvartsfinal i en ITF, är det ett litet kvitto på att du är på rätt väg? Tycker jag. Mycket slit och arbete som lönar sig. Hur ser det ut då? Du har tagit studenten och gått ur Båstad. Hur ser tennislivet ut och vad har du för tankar? Satsa fullt. Fullt ut. Hade planer på college, men nu när det går bra så bestämde jag mig för att satsa hjärnet. Och hur och var har du din tennisvardag? Jag tillhör ju för Play tennisklubb, så jag kommer att spela där. Och sen även i Höllviken, där jag bor. Och har min tränare, Hans Fred. Om vi återvänder till en sån här match då, att möta en svensk på hemmaplan. Spelar det någon roll att det är ett future-sammanhang, eller är det en skillnad mot att göra det på en sommar- eller vintertour till exempel? Nej, ja, det är skillnad. Visst känns det som en vintertour-tävling kanske, men det är ändå lite skillnad. Man känner att det är en internationell tävling, att man är lite mer fokuserad. Är det mer anspänning när man vet att det handlar om ATP-poäng också? Ja, en del. Speciellt när man då leder med 5-2 avgörande och börjar tänka lite mer. Men det är kul. Hur ser du på resten av veckan här? Bara njuta. Spela som jag har gjort. Det har ju gått på oss så länge.